I den här videon vill vi uppmärksamma dig på några erbjudanden. Faktum är att det finns många erbjudanden om öppna utbildningsresurser och sätt att söka efter dem. Creative Commons har gjort Openverse till en sökfunktion tillgänglig för utvalda bild och ljudarkiv. Till höger kan du välja vilka licenser bilderna eller ljudfilerna du letar efter ska ha. Nedanför dina fynd ser du tydligt markerat hur de är licensierade. Du kan också kopiera ut licensinformationen om du vill använda resursen. Du är förmodligen bekant med Wikipedia, det globala online-uppslagsverket på många språk. Erbjudandet finns tillgängligt under CCBY-SA. Kursdokument eller arbetsblad kan enkelt skapas från dem. Erbjudandena från Wikimedia Foundation inkluderar också en samling öppet licensierade bilder, videor och ljud. Den kallas Wikimedia Commons. I projektet Wikibooks skrivs böcker tillsammans med hjälp av wikiteknik. Wikiversity handlar om läromedel för universitet. Texter och publikationer är ofta användbara källor till öppna utbildningsresurser, särskilt inom högre utbildning. Det finns också flera sökalternativ för detta. Du kan också upptäcka öppna utbildningsresurser via de webbplatser du förmodligen redan använder. Det finns filmer under öppen licens på Youtube eller foton och illustrationer under öppen licens på flickor. Naturligtvis finns det också många erbjudanden som bara finns på ett språk eller som rör specifika ämnen eller länder. Det kan vara samlingar å ena sidan, men också sökmotorer. Plattformen som du tar den här kursen på är också en plattform för öppna utbildningsresurser. Alla kurser har en CC-licens och de flesta leverantörer har valt en öppen licens. Så du förstår, det finns verkligen mycket att upptäcka och jag vill inte behålla dig längre för att börja söka